Många företag satsar stort på nätet för att få ungdomar att spendera pengar. Ett helt nytt sätt att göra reklam används nu där företag betalar unga för att chatta om varor på nätet. Vi vill få kompisar att prata med varandra om våra uppdragsgivares produkter och varumärken helt enkelt. Företaget Pronto Communications i Stockholm har 80 ungdomar anställda. 80 ungdomar som får betalt för att helt enkelt chatta om varor och tjänster på nätet. Så här går det till. Om ett företag till exempel ska lansera en ny läsksmak så surfar de här ungdomarna runt på nätet och försöker hitta andra ungdomar som de kan övertyga om läskens förträfflighet. Sen är tanken att de här nya ungdomarna i sin tur ska sprida budskapet bland sina kompisar. Det här är ett helt nytt sätt att göra reklam. Att göra reklam som inte märks som vi är vana att se i till exempel tv-tidningar och på nätet. Vad som händer är att vår kommunikatör tittar på internet och letar efter personer som de tror kan vara en del av kundens målgrupp. Det vill säga vilken musik lyssnar de på, vilka kläder bär de, vilka filmer tycker de om. Väldigt mycket utifrån livsstilsval. Och sen så gör vi en bedömning och tittar på, är det här en person som vi tror är intresserad av vår uppdragsgivares produkt eller varumärke? Tror vi det så tar vi en kontakt och distribuerar material i form av rykten eller exklusiv information eller förhandsinformation i form av filmsnuttar eller musiksnuttar eller tävlingar. Det kan vara i princip vad som helst. Och får på det sättet målgruppen att både ta del av budskapet men också ge dem en anledning till att i sin tur berätta om sina, till sina kompisar på skolgården eller på en community, en chatt eller så. Den största målgruppen, är det tonåringar eller? Ja, den största målgruppen är ju människor som är sociala på internet. Människor som är ute för att träffa nya människor. Barn och ungdomar mest. Och det är ju barn och ungdomar. Vissa människor tycker ju att det här är liksom lite konstigt. Att folk kan känna sig nästan lite lurade. För den man chattar med har ju betalt för det här, eller? Våra kommunikatörer har betalt, men vår målsättning är ju att de personer som kommunikatörerna i sin tur pratar med ska sprida budskapet vidare. Och det gör ju de utav helt egen vilja och på helt frivillig bas. Sen så är det klart att människor kan ta illa upp, men det gör människor oavsett vilken reklam eller vilken PR-metod du än använder.